Number one, number one. Maar wat bedoel je dus de kort voor? Att ni får en trevlig dag idag, att det blir roligt och kul, att ni får äta gott och att det blir en fantastisk nationaldag. Än en gång, välkomna hit! Lotta! Lotta, vill du vara med oss och sjunga nationalsången, för det är alldeles strax dags. Ja, du ska få en flagga utan mig här. Du vill ha två flaggor eller? Du vill ha två? Det är klart du ska lyfta, du har två händer. Där, varsågod. Så, tar du en i vardera handen. Jättebra, det är en politiker som måste vara tydlig sådär, eller hur? Hör du med den? Det är faktiskt så. Innan vi sjunger så vill jag säga, fråga dig faktiskt. Vad... Höga nord, du tysta, du glädjerika sköna. Jag hälsar dig vänna strälan upp på jord. Din sol, din stå
Och då, där ska det inte upp i taket, inte en chans. Är ni med nu? Ja, är ni med nu? Ja, det här är speciellt. Kom, ställ upp. Du vill ju ha en ballong. Ja, du får hålla den ett litet tag. Vad heter du? Lisa och jag ska nu göra... 2, 1, slut! Oj, vad bland. Det där var vacker. Central.